Hej och hallå hejsan, välkommen till en mukbang video. Idag har jag tillagat kokpotatis med fläskfilé i sojasås och så lite majs. Jajamän. Var det bra mandel? Åh gud alltså. Tiden har gått så fort i dem, det är bara för att jag har på bakat grejer. Hur är det med er? Jag har inte hunnit gjort en bakvideo idag. Jag har varit full fart så jag har inte hunnit med det. Men däremot så kan jag visa er vad jag har bakat och så kan jag säga receptet. Kan jag göra sen. Det går snabbt. Ja, precis. Jag har gjort vad heter det? Kanelkakor. Fast jag gjorde det med pepparkaksformar. Och det ska vara 225 gram smör rumstemperatur som man delar upp i bitar i en skål. 4,5 deciliter mjöl och 1 deciliter flodsocker. Sen knådar man ihop det där tills det blir smuligt och lite dant. Och sen så ska man lägga i en äggula och knåda in det i det så degen blir perfekt. Sen kavlar man ut och trycker ut alla kakor. De ska vara ungefär 12 minuter i ugnen, men jag tog inte tid och jag höll koll på dem med egna ögon istället. Jag tycker att alla tider är inte så bra som de säger, som det sägs alla gånger. Och när du precis har tagit ut dem i ugnen så ska du dra över dem med en blandning av kanel och socker. Blanda socker och kanel i en skål och så strö över när de är varma direkt från ugnen och sen låta dem svalna helt av. Det får man ta. Ja. Börja med 3 i alla fall, jag tror att det var det, någonting sånt. Utav fläsk, lite kläm. Och idag är dagen efter som vi kom hem från kryssningen. Och jag kan säga att vi ber om ursäkt för avbrottet i liven. Men det var bara för att vi kom in på finsk vatten, så det avbröt. Vi kunde inte göra så mycket. Men det blev i alla fall en liten kvälls live på kryssningen. Och så var det någon som störde sig på att jag satt och virkade. Jag bara, shit. Det var bara för att jag håller på att göra lite julpyntsgrejer också. Så jag har gjort 3 sådana här tallrikar fulla med sådana. Kanel och socker och kanelkakor. Jag tänkte jag valde julgran för att det är ju jul. Tyckte jag. Eller man kan ta stjärnor eller man kan ta gubbar eller tanter eller vad man nu har på den här alltihopa. Jag valde julgranar. Jag har hållit på hela förmiddagen.
samtidigt som jag passade på att laga mat, för jag såg att klockan började gå mot sitt tid för lunch, så att jag gjorde det samtidigt. Ja, det här blev bra. Det var bra gjort, Maria. Ja, jag vet. Tack för det. Men jag brukar, jag steker fläskfilé i margarin, salt och peppar, lägger i en lite sån här traktörpanna. Ja, traktörpannan. Sen la jag i, hällde jag på grädde, soja och en buljong, så blir det supergott. Jag hoppas i alla fall att ni mår bra och att ni inte blir allt för besvikna när när liven liksom vad heter det, kopplades bort. Vi blev besvikna, vi bara försökte få igång den igen, men det gick inte så bra. Det här vart gott faktiskt. Så där så suger potatisen upp såsen också. Så nice. Men som sagt, jag ber om ursäkt för att jag inte gjorde en bakningsvideo. Men det är så lätt recept att göra. 225 gram margarin, 4,5 deciliter mjöl, 1 deciliter florsocker, knåda ihop och ha en äggula i och knåda till en smidig boll. Sen är det bara att kavla ut på en gång. Flyttar jag på här så potatisen kan suga åt sig såsen. Det är jättegott när du gör det. Vi var så trötta när vi kom hem efter kryssningen. Men på något sätt så kom vi fram fortare med bussen sen. Ifrån kryssningen. Vi skulle inte vara hemma. Vi skulle inte vara hemma. Med bussen ifrån kryssningen skulle vi inte ha varit hemma förrän vid 6:55, men vi var hemma kom 5:45. Då hann vi med bussen precis hem därifrån. Går det bra, kille? Ja. Tog ni ingen majs? Då har vi tog någon majs. Nej. Ska du ha majs? Ja, måste det.
Ja, jag har majs är gott till. Det är samma sak om du går upp på restaurang, jag tror oftast majsen är bra. Så yummy. Oj då, jag tror det från majsen. Ser du från de här majskolvarna som de... Krille, finns det lite sås eller är allt slut? Alltså, ja, kan jag få lite? Det har varit så torrt på potatisen. Så, det räcker. Nej. Jo, det räcker! Sen kommer du att säga, jo, kan jag få lite? Nej, det räckte. Ja, nu simmar ju, nej, tror mig inte. Men nu simmar ju fan potatisen. Maten får fortsätta simma. Men du ser, det finns ju massa sås. Så man kan ju ta sent ikväll också, så behöver man inte. Fläsket i filén vart genomstekt, så det är perfekt. Det var gott. Aha, är någon platta på eller? Nej, jag var på tvungen att flytta för jag har ju tallriken i stekpannan. Soja med mig. Jag har hållit på hela förmiddagen, så jag är trött nu. Det ska bli intressant att se hur många kakor det blev. Jag gjorde 4 satser. Jo, men det blev lite mera, blev någon extra på någon dag. Men det skulle ha blivit 30, men det kunde ha... Så det blev alltså 30, 60, 90, 120. Vi säger att det var 140 kakor totalt. Ja, fy fan va? Det har varit mycket det. Det har varit mycket det, 140 kakor som jag ska portionera ut i påsar här inför marknaden. Alltså jag fattar inte det så gott. Efter det här så ska jag fixa lite igen. Då har man hunnit till lunch, man har hunnit baka, nu ska vi sätta mig och prata med killarna lite och vila lite en stund. Och sen ska jag fortsätta sen. Så vi får väl se hur det blir med
För jag funderar på att jag ska göra cupcakes, men det är liksom, då kommer jag göra i vanilj och pepparkakssmak. Men grejen är ju den att jag kommer inte garnera dem eller så än. Det gör jag när det är time för marknaden. Då kommer jag garnera dem. Och då tänkte jag, då gör jag sån här vanilj frosting på. Tänkte jag. Och kanske lite hushållsfärg i. Det kunde ju vara häftigt. Eller vad säger ni? Nice, va? Men det gör jag ju inte för att närma sig marknaden som sagt. Som sagt, vi ska vara på marknaden. För det var många som hade frågat om vad marknaden skulle vara. Och det heter Bygdegården i Lerbro. Lerbros... Ja, bygdegården i Lerbro. I Katrineholm. Där ska vi vara. Det är en bit att åka. För mig också. Men jag tycker bara att det är kul. Och det som gör mig mest glad är att jag försöker göra sådana saker som... Som, vad heter det, de andra... Eller de äldre blir glada över. För att de tycker ju om det här, sånt som de gjorde för mycket. Och det är samma sak, jag ska göra struvor också. Det gjorde man också mycket för. Det är en julkaka. Då gör man... Men jag tänkte jag gör en video på den. Man ska ju ha olja i kastrull. Man ska... Nu ska vi se om jag hade dem här. Ah. Då har man sådana struvjärn, en pinne och sen så här. Ja, fast jag har tre till såna här då. Sätter man fast den på den här. Så. Och sen så gör man en smet, det tar jag då. Värmer olja, lägger den här i så att den här blir varm i oljan. Doppar den. Så att det är en bit kvar upp till kanten. Man får inte lägga smeten över den här kanten. För då lossnar de inte sen. Så det måste vara någon liten bit innan den här kanten börjar. Så måste man doppa den där i. Sen lägger man i det i oljan. Låter det fritera några sekunder. Så att det får lite färg. Och sen tar man bort den. Så att de går fort att göra. Och när de är klara sen så lägger man dem i socker och sen har man ju struvor. Och det ska bli kul att göra. Jag tänkte jag skulle prova på här och göra dem innan jag gör dem originellt om man säger. Nu står det en massa grejer här men det är bara för att jag håller på baken. Men det är väl typiskt med. Kolla, jag har drömt också. Ja, ah, det är så typiskt det också med. Men i alla fall, jag hoppas att ni har haft en trevlig lunch med mig. Jag hoppas att ni har en bra dag. Och så ses vi i nästa video och nästa live. Men fortsätt tummen upp, fortsätt prenumerera. Tryck på aviseringsklockan så ni får notis om nästa video. Glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Och glöm absolut inte bort att jag älskar er alla. Ni får ha en jättebra dag. Och snart är det första advent. Ha det så bra. Love you all. Hej.